1. 2. Kör! Stått har gått i kvällens sjätte lopp, V5s fjärde avdelning. Och vi har lite ledning, nummer 3, Finish Speedy. Favoriten i loppet hängande i tredje spår här genom inledningen av loppet ner bakom ledaren. 2, America Homeline, markförlust för 9, Bonnie's Napoleon. Så ser det ut när Kyrkhults Sigge nummer 4 är uppe utvändigt ledande nummer 3 Finish Speedy. Då har vi strax ny ledare i den klara favoriten 4 Kyrkhults Sigge som tar över för Hans Krebas. Vi har först i andra spår en bit ner nummer 5 Golden Glitter. Samtidigt som ledaren är på väg upp till 500 meter ett halvvarv som har gått på 19,7. Tittar vi längre ner sen som fjärde häst på innerspår finns 1 Alfas Evita. Vi har 8 Jolly Joker PH som 2 i andra spår. Femte par invändigt nummer 7 Fast Lane Lover har på sin utsida. 10 MT I'm Easy Going. Bakom MT I'm Easy Going finns 14 Moon Knight. Den hästen ser vi som 4 i andra spår, men det är nummer ledning för nummer 4 Kyrkhults Sigge som börjar sitt första varv alldeles strax i flera längdes ledning. Kommer till 1000 meter på 17,5. Tredje sist i andra spår ser vi 12 Deli Deli. Bakom Deli Deli finns 13 GK Spinround avslutar i andra spår. Gör nummer 15 Catchy Town. Allra sist invändigt har vi också nummer 11 Calvin Fortune. Luckan är till 9 Bonnie's Napoleon. Men det är nummer 4 Kyrkhults Sigge som ger sig ut på den sista bortalångsidan. Det står 1,60 på oddsindikatorn och han har en betryggande ledning här ute på långsidan. Hans Krebas bakom Kyrkhults Sigge som har lämnat upp 20, kanske 30 meter ner till andra hästen som alltjämt är 3 Finish Speedy. Nu attackerar nummer 10 MT I'm Easy Going via tredje spår, men det biter inget vidare just nu i alla fall. Mediespåren i släptåd där bakom finns 13 GK Spin Around, men de har väldigt långt fram till 4 Kyrkhults Sigge. Som är här i mitten av slutsvängen, det är MT I'm Easy Going som kommer här via tredje spår. Vi har som tredje häst också nummer 2 America Homeline som nu har fritt fram om Klaus kan ha någonting att åka med. Men när vi kommer in på upploppet så leder 4 Kyrkhults Sigge och han gör det klart. 4 Kyrkhults Sigge har ryckt ifrån sina konkurrenter alltjämt. America Homeline provar mitt i banan. Sen lucka också för nummer 1 Alfa Civita som avslutar bra mitt i banan. Men de är för sent ute för det här loppet kommer gå till Hans Krebas tillsammans med nummer 4 Kyrkhults Sigge. Här har vi segerkusken Hans Krebas. Gratulera. Tack så mycket. Det var en fin styrning du fick här på eftermiddagen. Ja, det är jätte. Jag satt i takten klockan 9 och sen ringde Carl Otto då om. Han sa, Carl McTravet redan ringt. Nej, vadå? Nej, du får två hästar köra åt mig. Så det var jättekul besked jag fick vid 9. Och det här var bra. Nej, mycket bra, mycket bra, mycket starkt. Jag hade mycket kraft kvar så det är jättefinast. Var du orolig någon gång? Det såg kontrollerat ut. Ja, från start han reste sig lite grann och sen fick han några hjälpsteg första 200 meter. Så det fick jag bära honom lite grann. Han ville lite för mycket vad jag ville så han fick röta lite själv, men han fick ha lite viss stöd av mig i början. Sen var det lugnt, men första 200-300 meter tyckte jag inte så helt säkert att det skulle gå, men sen han blev bara finare och finare, så det var jättebra. Vältränat. Ja, mycket vältränat, absolut, absolut. Har du smält lördagen? Ja, jo, det har jag gjort, men sen nej, det är otroligt vecka jag har haft. Så mycket respons efter V75 zeker, mycket var hela, jag kände nästan hela Sverige hade grattat mig. Så det är jättekul och sen, jag måste bara, man är ödmjuk så man kör vidare. Jag menar inte att det här är, man kör bara vidare, men efter idag, nu, det här är jättekul. Så det, som sagt, i lördag var bara en boost och sen bara satsa man vidare. Har du firat? Nej, inte så mycket faktiskt. Det har jag inte hunnit än. Men det blir säkert något fint. Men nej, inte hunnit än. Hur mår Daydream? Han mår jättebra. Jag körde han faktiskt lite lugnt igår. Han är hypig som helst. Han har tagit ett tuffa lopp på jättebra sätt. Finaler? Finaler 28 mars på Valla. Så det blir det. Det blir jättekul. Kommer du tillbaka och vinner med Kyrkhults Gidde? Ja, jag har fått bra rapporter på honom, så jag hoppas han kan ta dem till slut. Som sagt, det spårskydde måste man ha lite tur med, men det är en fin häst kanske. Nej, jag hoppas jag kan komma tillbaka om några minuter.
Grattis. Tack så mycket. Säger vi till Hans Krebas som ersatte Håkan B. Johansson bakom Kyrkhult Sigge.